Audio-idé-partner. Hej och välkomna till barnprogram. Idag tänkte vi fritera saker. Ja, idag är det Kulan och Jonssons frityrstund. Ja, men idag tänkte vi inte fritera. Alltså, det finns en anledning till att vi ser så här stiliga ut. Ja, så att vi ser så här exklusivt och lyxiga ut. Jag är en cowboy och du ser ut som en maffia. Ja. Ja, det är för att vi ska fritera fint saker. Dyra saker idag. Ja. Och exakt. Innan man börjar fritera dyra saker så finns det ju bara en sak man måste göra. Man måste rensa paletten. En flaska Moët i någon jävla guldförpackning. Ja, är det någon så exklusiv Moët eller vad är frågan om? Cheers, skål, skål för 2018. Ja. Gott. Då kör vi igång! Och vi börjar med en stor oxfilé. En stor jävla oxe. Ja. Här. Det här är väldigt, väldigt, väldigt fint kött som vi har köpt. Man känner här, det är... Alldeles jag vet inte hur det ska kännas exakt, men det känns bra som fan. Så, då har vi en liten fin bit här. Är det där biten vi kör? Det här är biten. Jag är dippare idag. Ja. Så då börjar vi här, den heliga triaden. Exakt. Det här, alltså, fan, friterat kött. Har du smakat det någon gång? Nej. Eller alltså, överhuvudtaget, friterat kyckling har du smakat, men friterat kött. Kanske är det någon sån maträtt i Thailand kanske? Nej, USA 100%. USA finns det friterar fan... Allt möjligt. Men oxfilé då? Jag har ju friterat sina bollar i USA. Ja, just det. Frying time! Nu börjar den bli klar här. Den började? Ja. Där har vi... Okej, vad säger du då, Kulan? Ja. Så här kan ni se. Här ser man att den är lite tillagad. Man ser att köttet har blivit... Det är brunt liksom. Ja, det ser bra ut. Kolla det här. Jag måste ta mig glajen här. Nej. Slice upp en rackare till Jonsson. Det är riktigt gott faktiskt. Faktiskt. Skål. Nej. Nej, det är inte bra. Fortsätt. Måste till. Få med glasögonen. Det blir så intimt. Mm. Måste krydda köttet. Ja. Jag sväljer bara. Jag spyr. Fan 0-5 alltså. Om man får det där på en restaurang så hade det fan slagit sönder kommande. Jo, jag med. Jag hade blivit riktigt jävla förbannad. Alltså. Jag kom på det att det här avsnittet kommer nog säkert bli lite spya från min sida. För att det här var egentligen det fräschaste. Så nu blir det massa fäsk och vi tog det bästa först. Ja. Alltså vad vi tänkte. Ja. Så vad går vi vidare på? Jag känner att jag tycker att jag kör pangbong på ostronet bara. Så får vi det gjort. Fan! Så får vi det gjort, mannen. Nej, om du inte gillar havsmat, fast du vet, det man säger med ostron, att det är som att en kallsup. Liksom. Ja. Det är som att äta hav liksom. Fan, det är bara, jag fattar inte. Satan vad vidrigt det där ser ut. Lukta. Det där är exakt det jag inte tycker om med fisk alltså. Jag fattar. Det är en muskel man äter. Fy fan vad vidrigt, alltså det här tycker jag är extremt jävla äckligt. Alltså det här är helt sjukt äckligt. Jag vet inte ens om jag kommer klara det här. Oh! Nej men fy fan Kulan! Oh! Jag vet inte om jag kommer klara det här. Det är så jävla sjukt att... Nej, Kulan, jag vill fan inte. Oh, Jonsson, du måste. Det luktar jätteläskigt. Ja, det är som en stor... Nej, hur mycket ska vi ha? Det är som en stor lobba. Det här är exakt det som inte... Åh, fy fan vad äckligt. Men det här är dyrt, Jonsson. Det är dyrt. Du måste lära dig... Nej, men hörru, vad okej, fan? Ska vi bara köra två? Jag har taggat ner. Va? Ja, en analog. Nej, fy fan. Jag gör det, Kulan. Nu sitter Kalle bakom och säger att jag ska ta en analog. Vad det är det skevaste jag har hört alltså. Vad det jag hatar fäsklik... För jag är så här, jag är svag mot konsistenser. Och det här är som att äta snor liksom. Ja. Vad säger jag? Det är lite som att ta... Det är verkligen som att ta... Alltså, hoppa ner i ett hav och alltså, bara ta en kallsup. Och det är något som är bra att alltså, mjölen kommer binda sig rejält till den här lilla... Där lilla ollonet vi ska söka. Det här är så sjukt jävla äckligt alltså. Jag vill ha danssidan. Okej. Okay. Åh, det här ser helt sjukt ut alltså. Eller vill jag det? Det här ser helt... Åh, fy fan vad äckligt! Det här ser helt sjukt ut. Jag kommer spy alltså. Jag vill inte kunna. Det skålar vi. Det är läskigt som fan. Tänk bara på... Tänk positiva tankar. Jag kan viska positiva tankar i örat på dem nu. Glädje. Jag har lyckats spy lite. Jag bara spydde rakt på golvet. Nej, oj fan. Jag har aldrig sett Jonsson spy någon gång. Alltså i sån här tillfälle. Det måste verkligen betyda att det är äckligt. Jag måste gå och spy.
stackars is. Det stänger på tro. Vad händer? Du var tuff. Jonas Stensson. Du är tillbaka från verkligheten. Ja, det bara... Titeln kan vara alltså käkar ostron och spyr och börjar blöda näsblod. Ja. Ja. Var det så vidrigt? Näsblod. Ja, tydligen. Alltså, det är sjukhet på riktigt. Alltså jag... Och jag åt inte ens någonting av det. Du bara fick in i munnen? Jag fick in i munnen. Och så spydde jag bara direkt. Alltså jag, det har aldrig hänt förut. Nu har vi så mycket som hummer. Är det ja. Här har vi en liten hummer. Jävlar vad sjuka de är alltså. De är riktigt sjuka alltså. Fan. Okej. Va? Den lever? Sluta! Trodde du det? De är svarta när de lever. Nej. Jo. Nej, det är inte. Okej, Jonsson, du... Fäska kyrka vi hela med alltså. Du får äran att öppna den här bad boyen. Ja. Ja, du kör bara en vridteknik. Åh, vad är det här? Mannen, det är ett hål rakt igenom den här alltså. Ja, du kunde tänka dig stoppa en snopp. Sluta, nej, är det den? Får jag visa? Det är ett snopphål. Nu smakar jag spya i hela min hjärna också. Men, Jonsson, min handled är för fan paj, jag kan inte öppna den. Men jag kan, ingen kan öppna det där, tror jag. Det blir bara som en liten rökad. Och dra, förutom att det inte... Nej. Här är hummerskärten. Vi tar bort de här strålkastarna. Man måste ta... Vänta, är det inte en bajsrand på de här också? Det här är bajshålet. Nej, på riktigt. Jo, jag ska inte. Det här är ändtarmen. Fy fan, vad sjukt alltså. Vad äter man det annars? Sluta! Vad? Jag vill inte äta bajs, man. Okej, här har vi stjärten. Ja. Det luktar jävligt gott, tycker jag, ändå. Det här är bra, faktiskt. Frying time. Okej, Jansen, here we got the bites. This is for you. Skål. Ah! Vad är det med kriga för att äta? Ja, jag är varm. Nej. Nej. Nej, jag tycker nog inte det alltså. Nej. Nej. Hummer är ju gott. Man känner att det är hummer. Ja, och det är gott. Men det är inte rätt kombination för 5 öre. Nej. Det är ju därför alltså fast food funkar så bra. För det är ju rätt genre. Det här är en kulturkrock, vill jag påstå. Du ska inte blanda alltså fettmans sida och havets sida. Du ska svin nu. Håller du på att choka? Ja, äckligt som fan. På något sätt. Det var väl egentligen allt för oss. Nu har vi förstått en jävla massa grejer. Det började ganska lyxigt, sen slutade det spy av blod. Ja, det gjorde det. Fy fan alltså, vilken jävla... Det här har bara varit en jävla otrevlig resa för Jonsson. Ja, alltså. Men ändå en fantastisk resa som aldrig kommer glömma. Så skål men för det. Men gott med Moët i alla fall. Ja. Skål, Kullen. Skål, skål på er. Till el. Here. I've been feeling it since 1966.